Mer i skymundan lever de filmer som visas på små porrbiografer i hela världen. Oftast är det här fråga om nedklippta utländska filmer där herrar med benkläderna på belägrar villiga damer. Oftast är det fråga om utländska filmer, men under de senaste åren så har det kommit med svenska varor i detta utbud. Som filmerna med Lena Skog, som debuterade för något år sedan med en liten primitiv enaktare som heter Laila Oskuld 17 år vaknar. Hur gick det till att göra den här filmen? Ja, gick till. Han ringde mig när jag var elektriv och frågade om jag var intresserad. Och då letade som honom som det skulle vara någon reklamfilm eller liknande. Så jag gick ner och pratade och kunde inte bestämma mig alls. Från början så ville jag inte alls vara med, men sen ångrade jag honom dumt nog. Eller jag vet inte, kanske var bra ändå. Sen var det bara ett hotellrum på Forresta. Ja, filmningen. Filmningen gick till där, ja, med två såna små kameror. Rakt upp och ner? Ja, Roma, du menar rakt upp och ner. Är det bra betalt? Nej. Filmas på det här viset? På det viset är det dåligt betalt. För att det är dåligt, man får tänka på framtiden, va? Så det är väldigt dålig reklam. Hur mycket får du för en sån här filmning? 500 kronor får man och då jobbar man en dag. Hur mycket tror du att producenterna av filmen har tagit in på det? Han har nog tagit in åtskilliga tusenlappar som man nog kan ganska snart räkna på 100 lappar. Alltså 100 och sen 1000 efter. Jag ska uppåt bara. Ska som i stora bokstäver. Vad ska du mer konkret? Vad vill du? Vad ska jag ska du? Bli seriös skådis. Och jag ska bli det inte bara för att jag är en svensk brud som är blond och blåögd, utan jag ska bli det för att jag verkligen har talang och kan. Alltså. Och alltså, jag kan bli det för talangens skull. Vilken väg ska du ta dig fram? Ja, det är... Ja, det är på sätt och vis marigt att säga just nu, va? Men jag ska försöka med alla medel, ja inte alla medel, men med schyssta medel att komma fram. Så småningom kravla sig ner till Hollywood och där får stå emot press alltså. Det blir tårar och det blir...